Det är en majoritet män på Vänsterpartiets kongress. Men inställningen till att skriva in att Vänsterpartiet är ett feministiskt parti i partiprogrammet följer inga könsmönster. Feminism för mig är inte en kvinnofråga, det är en mänsklig fråga. Feminism har en negativ klang och uppfattas som ett gäng grupp åtta tanter, manshatare och röstrumpkärringar. Jag är feminist, men jag vill inte bli uppfattad som någon grupp åtta tant eller manshatare. Prata inte illa om grupp åtta tanter. De jag har träffat är mycket kloka kvinnor som har lärt det här partiet en hel del. Inte tror jag att vi når kvinnorna i arbetarklassen genom att skriva in ordet feminism. I storstäder går det säkert bra att diskutera den här frågan. Det är värre på industriorter att komma hem och säga på måndag att nu är jag feminist. Då är det många som undrar vad man pratar om, va? Det finns ett mycket stort kvinnoförtryck i nästan alla kulturer och länder runt om i världen. Den här insikten, den gör oss till bättre och klokare socialister, inte tvärtom. De som vill bifalla programkommissionens förslag, upp med korten nu. Tack, ni kan ta ner. De som vill stryka meningen Vänsterpartiet är ett feministiskt parti, upp med korten nu. Jag finner att det är en överväldigande majoritet för programkommissionens förslag. Men alla var förstås inte lika glada som Gudrun Schyman. Jag tycker det är ett oklokt beslut, för nu kommer vi att få ägna oss åt att förklara vad begreppet feminism står för och varför vi är för det. Jag hade föredragit att fortsätta diskutera de konkreta förslag Vänsterpartiet driver för att förbättra kvinnors situation. Idag valdes också Gudrun Schyman om till partiledare i två år till. Hon tänker inte ändra ledarstil, så det kan nog bli både ravefester och fångarna på fortet också i fortsättningen. Och jag är kvinna. Och jag är mamma. Och jag är älskarinna. Och jag är partiledare. Ungefär i den ordningen. Och det innebär att jag kommer att säga nej ibland till möten för att jag är mamma eller för att jag är älskarinna. Det innebär att jag kommer att göra sånt som jag tycker är roligt. Även om inte alla tycker att det är roligt att jag gör det. Ni får vänja er vid det. Jag tror att ni har gjort det också. Att ha en partiledare som kanske är på ett annat sätt då än vad de andra partiledarna är.